Affe heter jag. Spelar jag Markskog. Öppnade på förfesten igår. Precis. Gick det bra? Jo då, det gick bra. Lite övertaggad så jag är helt förstörd, men det gick bra. Vad ser du mest fram emot den här helgen? Ja, batain är alltid roligt. Och annars ser jag fram emot att se Racer imorgon. Eller kanadensisk metal. Hello. Nice to meet you. Same here. Is this your first time at a blues festival? Yeah, sure. It is? Sure. Yeah. I mean, we came to see Sadistic Intent and See In last time at the Abyss bar, but never here. First time. Yeah. What's your expectations of tonight's show? Very high. Yeah. I think I always believed in Gothenburg is a solid small scene, but okay, I'm not from here. I cannot give you too much opinions, but I always like to pass by and play in Gothenburg. I think it's like kind of more wild than in the up north of Sweden. I think so. I don't know. Vad kan vi förvänta oss av trial ikväll? Ja, vad tycker du, Alex? Ja, det är snabbt, melodierat, hårt. Mycket, skulle jag säga. En bra öppning till festivalen. Ja, precis. Energifyllt. Om ni hade beskrivit bandet med tre ord, vad hade ni sagt då? Trollhättan heavy metal. Ja, precis. Trollhättan heavy metal. Det är 3 ord. Trollhättan heavy metal, det borde vara 4. Vänta, nej vad fan. Vad är ni mest peppade på ikväll? Ran och Wall. Vad är du mest peppad på idag? Ingenting. Öl. När ska du starta upp i Solitude igen? Det dog. Förlåt? Det dog. Jag kan inte trolla, jag kan inte väcka den där. Hur har det gått hittills? Alltså på det stora hela bra. Det får man ändå säga. Banden spelar ju. Gästerna kom in till slut. Det var ju gött att vi löste det sista 5 minuterna innan vi öppnade dörren. Banden spelar, de har fått bärs, nu får de lite mat, det finns kaffe. Volontärerna är här, de flesta av dem. De har också fått kaffe. Det finns inte mycket att klaga på. Nej. Det finns mycket som kan gå snett nämligen. Det är väldigt mycket som kan gå snett och det är mycket som har gått snett, men jag tycker vi har hanterat det bra ändå. Alltså, jag tror mycket handlar om att se till att hålla humöret uppe, hålla stämningen uppe. Inte tänka lösningar, vara lösningsorienterad. Vi löser allt. Det kanske inte var som vi hade tänkt eller planerat. Någonting händer, en ny situation uppstår. Då får man lösa det. Och så länge man håller humöret uppe så löser man ju det mesta. Nu ska vi se vad helvete de här jävla sjuka, äckliga asen håller på med egentligen. Vi kollar vidare. Så. Jag gillar människor med passion
oavsett vad de har passion för. Jag brukar säga att jag gillar folk som går på djupet, oavsett område. Hittar ni några vettiga plattor? Jag ser en person som köper en trevlig skiva exempelvis. Svensk klassiker. Vi ska nu leta. Här kommer nu en dubblettkopia bakom dig här. Det fantastiska området att han då ska swisha för denna. Nymodigheter. Skivbolaget I Hate, eller om man vill betala med kontanter. Och det har han redan gjort. Vilken kille! Och den mystiska processen går till att man återställer en dubblettkopia till backen. Men vi ser det generellt sett så att folk som lyssnar på mer extrem musik, mer heavy metal, dödsblack och så vidare har ett samlarintresse på ett helt annat vis än många andra genrer. Ja, det vill jag påstå. Sen då, faktiskt en grej som jag har lärt mig via 22 år i branschen är att i just Sverige är vinyl fruktansvärt populärt. Men om du då kommer ner till Europa och Mellaneuropa så har ändå CD inte riktigt samma... Det är nästan död i Sverige. Men när det då kommer mera utländska kunder hit, då köper de väldigt mycket CD. Både självklart är det praktiska området, att du kan få med det på flyget och liknande. Men även det att CD som medium går bättre utomlands. Det märker jag även på min postorder. Då menar jag självklart inte att det säger lika mycket som vinyl. Men det är inte lika... Hur ska man formulera sig? Det är inte lika utdött som det ändå har varit nästan i Sverige. Ja, se på det. Man lär sig något varje dag. That was a good effort, man. I am quite speechless, to be honest. I was so surprised that, the audience knew the words to songs that we haven't played for a long time. But that's what's kept the band alive, I guess. And yeah, great. Can't wait to come back and do it again. What a fantastic place. And the people, fantastic. The staff, amazing. The food is great. It's just been a great night. Fantastic night. Really has. Really. Yeah. I think another hour and I'm going to need my bed, but other than that... You old man. So, Sweden and Gothenburg and the Abyss Festival, thank you very much. Cheers, bless you guys. Cheers guys. Thank you. På Abyssfestivalen? Ja, det är rätt bra. Man kommer hela vägen från Skåne, så det är fint och det är bra band och man kan inte hitta bättre hårdrock än i Göteborg ibland. Så är det. Bättre än Malmö i alla fall. Vilka band ser du mest fram emot ikväll? Ja. Ni följer mest, men Mortuary Drape som italienare man måste se. Det är kanske viktigast att se på. Fantastiskt. Mortuary Drape. Vad har det varit för höjdpunkter för dig? Mortuary Drape. Mortuary Drape! Om du kan beskriva stämningen här med 3 år, vad har du sagt då? Säger som jag sa en annan gång i radio, man slipper att Twisted Sister-horor som är på Sweden Rock. Är det första gången du är på Abyssfestivalen? Nej, det är det inte. Det är tredje gången. Det är ett återkommande tema. Ja. Vad är det som får dig till att komma tillbaka? Ja, musiken förstås och stämningen. Man kan ha 2 hela dagar där man kan dra runt och lyssna på bra musik. Och det är gött. Vilka band vi sätter på vår line-up har ju stor betydelse för den stämning som vi vill skapa i och med vår festival. Vi vill erbjuda någonting speciellt som ingen annan har. Vi hoppas att vi gör det också. Vi tror så hårt på varenda akt som vi bjuder in till den här festivalen. Det är ingen slump. Det är ingen slump.
Han är slut på toapapper. Ja. Klockan är 9 och allting är stängt. Vad fan gör man? Då sitter man i skiten. Ja, jag måste säga det är mycket proffsigt, mycket fin stämning också, mycket metal-stämning också man måste säga. Och mycket fint organisation också. Så skål till dem. Skål! Skål. Vad ser du fram emot med er ikväll då? Nyförläm såklart. Vad fan står ni här och väntar på? Nyförläm! Va? Nyförläm! Va? Nyförläm! Nyförläm! Nifelheim, ett betyg mellan 1 och 10. 666. Ikväll. Det dög. Ja. Så! Ni gillar metal? Klarar ni av mer? Klarar ni av mer? De var det inget fel på. Du har varit besökare på Abyss-festivalen tidigare va? Jo, jag har varit. De har ju väldigt bra line-up tycker jag ju. Alltså du vet, giggen och det finns en hel del udda band som spelar. Typ som Flames från Grekland. Ja. Ja! Det är lite. Ja! Ja! Bästa Maiden-låten? Ja, det måste ju vara Empire of the Clouds eftersom den är längst. Suck a Liger. Natur, nature. We call it nature, but they call it natur out here. So we just whatever works for anybody who wants to call us whatever they think to them. If you would describe your music to somebody who's like familiar with metal, how would you describe your music? It's more like old school 80s kind of stuff, like kind of more British style, and I guess you could say. Like we love Iron Maiden and Priest and all sorts of things. There's all kinds of just thrash elements in there. There's classic heavy metal stuff usually. A little more simplistic, I guess. Try to have old school style melodic vocals. Try to have melodies, but still keep it heavy.